inte besvaras. Och då övergår vi till att debattera svaret från socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, på interpellation 376 av Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, längre öppettider på Systembolaget. Och ordet går först till socialministern. Varsågod. Tack så mycket, för talman. Interpellanten hade uppenbarligen koll på att interpellationen innan försvann, så att han var här i tid. Det är alldeles utmärkt. Där borta. Så. Jag börjar om, fru talman. Pontus Andersson har frågat mig om regeringen kommer att lyfta frågan om längre lördagsöppet på Systembolaget i riksdagen, och om inte, varför vill regeringen inte låta riksdagen avgöra frågan? Så som jag svarade på Pontus Anderssons fråga den 23 februari 2022, så innehar Systembolaget i Sverige ensamrätten till detaljhandel med spritdrycker, vin, starköl och alkoholdrycksliknande preparat. Denna ensamrätt har ett socialpolitiskt syfte att begränsa alkoholens medicinska och sociala skadeverkningar, vilket även riksdagen ställer sig bakom. De viktigaste medlen för att genom monopolet nå syftet är möjligheten att begränsa tillgängligheten och att privata vinstintressen i samband med detaljhandel utesluts. Begränsning av tillgängligheten kommer till stånd genom att Systembolaget enligt alkohollagen och genom ett avtal med staten har kontroll över butiksetableringar och öppettider, samt se till att alkoholhaltiga drycker inte säljs till personer som är under 20 år. Det är utifrån den svenska alkoholpolitiken och dess socialpolitiska syfte som en utökning av öppettider måste ses. Systembolaget har lyft frågan om utökade öppettider utifrån generellt ändrade köpbeteenden och bolagets legitimitet. Mot detta har regeringen vägt den ökade tillgänglighet och de ökade skadeverkningar som längre öppettider skulle innebära. I den bedömningen har regeringen också beaktat att Systembolaget sedan en tid tillbaka erbjuder e-handel och att ny forskning visar på större risker med alkohol än vad som tidigare varit känt. Tillgänglighetsbegränsningen är också av vikt för att alkoholpolitiken på ett systematiskt och sammanhängande sätt fortsatt ska uppfylla EU-rättens krav för att få bibehålla Systembolagets detaljhandelsmonopol. Gällande legitimitet och förtroende för Systembolaget kan man konstatera att det är fortsatt högt. Systembolaget mäter i opinionsundersökningar löpande hur många som vill behålla Systembolaget och monopolet. För 2020 uppgick den siffran till 76%. Utifrån denna bedömning är det regeringens ståndpunkt att Systembolagets öppettider på lördagar inte ska utökas. Systembolagets öppettider beslutas av bolaget självt inom ramen för de riktlinjer som fastställs av riksdagen. Regeringen har dock ingen skyldighet att lyfta förslag till riksdagen när statliga bolag kommer med förslag. Regeringen har fört dialog med Systembolagets ledning i frågan, och bolaget har därefter meddelat att de inte kommer gå vidare med planerna. Tack. Tack så mycket. Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, i september så väckte bolagsledningen för Systembolaget frågan om förlängda öppettider på lördagar. En förändring av öppettiderna kräver ett riksdagsbeslut, och Systembolaget ville därför att frågan skulle lyftas just riksdagen. Deras förslag verkar dessvärre ha fått nobben av regeringen. Och i svaret jag nu får från Lena Hallengren så framkommer det att statsrådet främst åsyftar den svenska alkoholpolitikens socialpolitiska syften, och att en ökad tillgänglighet skulle påverka detta syfte negativt. Statsrådet lyfter bland annat påståendet att ökade öppettider på lördagar skulle ge ökade skadeverkningar. Jag respekterar statsrådets åsikt i frågan, men håller inte med om att längre öppettider på lördagen skulle påverka folkhälsan negativt. Men frågan gäller dock varför regeringen trots Systembolagets önskan inte valt att gå vidare med förslaget till riksdagen. För regeringen får absolut tycka att längre lördagsöppet skulle påverka folkhälsan negativt, men oavsett deras åsikt i frågan så är det riksdagen som beslutar om Systembolagets öppettider. Och om Systembolagets styrelse tycker det vore lämpligt att öka dessa, så anser jag att riksdagen bör avgöra den frågan. Det finns egentligen inte någonting som tyder på att svenskarna har mer alkoholproblem nu än när Systembolaget hade lördagsstängt eller innan bolaget fick självbetjäningsbutiker. Varför det blir märkligt att regeringen inte ens låter riksdagen pröva frågan om att låta Systembolaget ha öppet ett par timmar extra på lördagarna. Vidare nämner statsrådet också i sitt svar att staten har kontroll över butiksetableringar, att man inte ska sälja till personer som är under 20 och att förtroendet för Systembolaget är väldigt högt. Och, fru talman, jag har också högt förtroende för Systembolaget, och jag tycker det är bra att man noga kontrollerar de åldersgränser som finns. Men detta har egentligen inte så mycket med själva frågan att göra. Det jag reagerar mot är att regeringen stoppar förslaget om längre
öppettider. Jag kan inte säga att det påverkar varken statens styrning över butiksetableringar, ålderskontroller eller förtroendet för bolaget negativt. Det är det faktum att det är riksdagen som avgör frågan och inte regeringen som gör att den här frågan behöver ställas. Så när det då kommer en önskan från Systembolagets styrelse om längre öppettider, så menar jag att det också vore rimligt att Sveriges högst beslutande organ, riksdagen, prövar den här frågan. Så med anledning av detta vill jag fråga socialminister Lena Hallengren. Kommer regeringen lyfta frågan om längre lördagsöppet på Systembolaget i riksdagen, och om inte, varför vill inte regeringen låta riksdagen, vilka är landets folkvalda, få pröva denna fråga? Tack. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman och tack Pontus Andersson. Det är ju precis de frågorna jag svarar på i interpellationen, men jag ska försöka att lägga ut orden lite ytterligare. Det är ju Systembolaget själv som beslutar om sina öppettider, men det gör man inom ramen för de riktlinjer som fastställs av riksdagen. Regeringen har ingen skyldighet att lyfta förslag som kommer från olika bolag, statliga bolag, till riksdagen. Utan regeringen har haft en dialog med Systembolagets ledning i frågan. Bolaget har därefter meddelat att de inte kommer gå vidare med planerna. Och då anser regeringen inte heller att det finns anledning att gå vidare med förslaget. Jag vill verkligen säga till Pontus Andersson och andra som lyssnar på den debatten att frågan om att det skulle kunna öka tillgängligheten, det är liksom ingen bisak. Det är ju därför vi har Systembolaget. Det är därför vi är beviljade ett monopol i ett EU-sammanhang. Det finns socialpolitiska skäl. Vi försöker ju förstås från regering och riktas sida, men inte minst så är det, Systembolagets uppdrag att balansera. Att både se till att det finns en tillgång, men att den finns inom de ramar som riksdagen har angivit. Att man vi kan upprätthålla en restriktivitet. Att man tar det socialpolitiska ansvar som frågan kräver. Alkohol är inte vilken vara som helst. Regeringen agerar ju som ägare, bara för att ytterligare kommentera lite till. Så är ju så att regeringen agerar som ägare och har mandat att fatta beslut och ange sina åsikter i frågor som rör Systembolaget. Sen tror jag kanske att Pontus Andersson också sa vad. Om det egentligen, alltså, vad är det som säger att just de här två timmarna skulle kunna göra en öka alkoholens skadeverkningar. Det är ju korrekt att det finns ingen analys gjord på exakt de två timmarna, men forskningen visar tydligt att det finns en stark korrelation mellan ökad tillgänglighet och ökad konsumtion. Innan Systembolaget tilläts ha öppet till 15 på lördagar, det finns ju en tid, har jag själv läst på, som var lördags stängd på Systembolaget. Innan man ökade till 15 så föregicks det av en försöksperiod i ett antal områden i Sverige under ett års tid för att se över konsekvenserna. Sen utvärderade man och man tittade på riskfaktorer och gjorde en bedömning att man skulle kunna gå fram med detta. Men nu har ju tillgängligheten på senare tid ökat i en annan ände än det som är de öppettider som den här interpellationen handlar om och som jag då nämnde i mitt svar. Nämligen både e-handel och hemleverans i hela Sverige. Och därför är den samlade bedömning som regeringen gör när bolaget tar kontakt och resonerar om frågan att vi inte tycker att det är lämpligt att ytterligare öka tillgängligheten. Tack. Tack så mycket. Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, jag tackar statsrådet för svaret. Man kan säga att åtminstone sedan 1400-talet har svenska ledare på olika sätt infört olika typer av begränsningar av svenskarnas alkoholvanor. Redan 1494 så utfärdade Sten Sture den äldre ett förbud mot att både bränna och sälja brännvin i Stockholm. Mellan 1917 och 1955 så var starkölet förbjudet. 1919 infördes motbokssystemet och 1982 stängde Systembolaget på lördagar. De senaste 30 åren har vi dock bevittnat en del liberaliseringar av svensk alkohollagstiftning. 1991 så öppnades exempelvis den första självbetjäningsbutiken på prov, men inte från 2014 hade alla butiker självbetjäning. 2001 återinfördes lördagsöppet på samtliga systembolag och 2018 röstades ett tillkännagivande genom riksdagen om att tillåta gårdsförsäljning, något som ännu inte har införts. Fru talman, vi är nog många som någon gång varit i en situation där man spontant bjudit in vänner till middag
en lördag och tänker att det kanske vore gott med en flaska vin eller ett par öl till maten, men Systembolaget har redan stängt. Vill man verkligen ha en flaska vin så löser det sig oftast ändå. Du kanske kan låna av grannen, gästerna kan kanske ha med sig. Eller som för mig som bor i Rydebäck utanför Helsingborg så har jag bara 20 minuter med färjan till Danmark. Precis som när starkölet var förbjudet i Sverige så kan vi köpa vårt vin eller annan alkohol så fort vi är på danskt vatten. Och att tura var och är fortfarande en grej i Helsingborg på grund av Sveriges alkoholpolitik. Eller om man alltid vill vara spontan så planerar man ju sina inköp av från Systembolaget. Man får helt enkelt bunkra upp med öl, vin och sprit så man ser till att man alltid har det tillgängligt när man vill ha det. För det är precis vad dåliga öppettider leder till. Den ökar tillgängligheten av alkohol i hemmet. Och då kan man fråga sig om dessa planerade inköp som ser till att man alltid har ett lager hemma leder till att människor dricker mindre eller att de dricker mer. Och jag tror snarare det sist nämnda. Vår restriktiva hållning gällande öppettider har troligen effekten att människor dricker mer även om syftet från regeringen är det motsatta. Och att regeringen väljer att lyfta den här frågan känner jag också sätter myndighetsåldern i ett nytt perspektiv. Regeringen gick nyligen fram med ett förslag om att 15-åringar exempelvis skulle få byta kön. Nu föreslås det att 12-åringar ska kunna byta juridiskt kön, men vuxna människor som är över 20 år anses inte vara myndiga nog att handla en flaska vin efter klockan 15 en lördag. För mig blir detta ganska absurt. Fru talman, i sitt svar så lyfter statsrådet Systembolagets höga förtroende att staten har kontroll över butiksetableringar och att de på så sätt kan se till att personer under 20 inte kan köpa alkohol. Men det är inte riktigt vad denna frågan handlar om, utan jag har fått ett bra svar angående att man inte vill pröva den här frågan av riksdagen just för att regeringen inte behöver lyfta den här frågan. Men mitt parti driver inte, precis som alla andra partier, frågan om att Systembolaget ska avskaffas. Vi vill inte, precis som alla andra partier, ändra åldersgränsen för inköp av alkohol. Men jag tänker så här att jag vill fråga statsrådet att vore det inte rimligt att göra människors liv lite mindre krångligt genom att faktiskt låta Systembolaget ha öppet längre på lördagar. Tack, fru talman. Tack så mycket. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tänker att det är säkert en och annan som lyssnar på den här debatten, därför att det är många som tycker att det är viktigt att vi har ett systembolag där man kan köpa faktiskt både alkohol och alkoholfria drycker numera med ett sortiment som många som kommer från andra länder blir rätt avundsjuka på. Så vi ska ju verkligen göra allt vi kan för att se till att vi bibehåller monopol. Vi ska inte utmana det på olika sätt. Det är bara ett litet inspel till Pontus Andersson med tanke på andra debatter som pågår. Vi ska inte utmana det svenska systembolagets monopol. Det är min mycket bestämda uppfattning. Men när det kommer till det här med olägenheter, vore det inte lite enklare, så är det lite grann den olägenheten som Pontus Andersson, jag och en del andra lite grann får köpa och finna oss i, givet att vi vet de negativa konsekvenserna och baksidorna med att alkohol blir lättillgänglig för den som inte kan planera sina inköp, till den som fyller på igen så fort det har tagit slut. Jag hoppas att jag talar slå in öppna dörrar när jag säger att alkohol kan vara en bidragande orsak till våld, både i hemmet och utanför. Det är krogrelaterat våld mellan för varandra okända personer. Det är en riskfaktor, även vid måttliga nivåer, till bland annat olika former av cancer. Alkohol ökar också risken för leverskador, hjärt- och kärlsjukdomar, psykisk ohälsa och mycket mer. Och det är en ganska vanlig missuppfattning att små mängder alkohol skulle vara ofarligt och rent av hälsosamt. Sen saknas det vetenskapliga bevis för det, men vi vet att alkohol når alla organ och påverkar i stort sett hela kroppen både in- och utsidan. Uppskattningsvis så är det ungefär 300 000 svenskar som har ett beroende av alkohol. Varje år dör mellan 5 och 7 000 svenskar av sjukdom eller skador som har ett samband till alkohol. Om man bara inkluderar dödsfall med en alkoholrelaterad diagnos så är siffran 1 938 personer som är 15 år äldre under 2019. Och det är rätt så många.
Tänk på att det inte bara är de alkoholberoende personerna som kan råka ut för en alkoholrelaterad sjukdom. Även måttlighetsdrickare kan drabbas. Jag vill också säga att enligt Cancerfonden är det ungefär 1300 cancerfall per år som är relaterat till alkoholkonsumtion. Alkoholkonsumtion orsakade 2,3% av alla cancerfall i Sverige. En av de främsta påverkbara orsakerna till cancer. Undersökningen har också visat att alkoholet kostar samhället betydligt mer än nyttorna ger tillbaka. Så forskningen visar så tydligt att när tillgängligheten ökar, då ökar konsumtionen. Och när konsumtionen ökar, ökar alkoholskador och samhällets kostnader för dessa. Och därför är det viktigt att vi inte ökar tillgängligheten till alkohol och ökar konsumtionen. Vi ska ju istället se till att vi minskar konsumtionen. Jag sa inte tillgängligheten, men jag sa att vi ska minska konsumtionen för att öka hälsan och minska antalet personer som drabbas av sjukdom. Så bara för att återkomma till Pontus Anderssons fråga, kan vi inte bara utöka 2 timmar, så är det ju också hela tiden att göra den samlade bedömningen. Nu gick ju Pontus Andersson mycket längre tillbaka i tiden än vad jag själv gjorde när jag talade om lördagsstängda systembolag och var någonstans 700 år tillbaka i tiden. Men det visar ju att det här är viktigt att ta på allvar. Det är klart att man kan förändra synsätt, och vi har ju som sagt utökat tillgängligheten med e-handel och med hemleveranser efter omfattande försöksverksamheter för att se till att vi inte gör någonting som blir svårt att backa ifrån. Men i det här fallet så har regeringen haft en dialog med bolaget om att vi inte ser det som lämpligt, och bolaget har bestämt sig för att inte gå vidare med frågan. Därför finns det heller ingen anledning att lyfta frågan i Sveriges riksdag som regeringen ser på saken. Tack. Tack så mycket, och då var det slutanförande för Pontus Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, jag tror statsrådet och jag får vara överens om att vi inte är överens här, men så jag ska inte förlänga den här debatten mycket längre. Men om vi ändå ska sammanfatta det vi faktiskt är överens om här, så driver ju inte någon av oss frågan om att avskaffa systemet. Vi är överens om de skadeverkningar som statsrådet nämner. Både statsrådet och jag är överens om gällande åldersregler för inköp av alkohol. Vi är säkert också överens om att man precis som nu ska fortsatt ska tillåta e-handeln. Men den viktiga i den här debatten som handlar om förlängda öppettider på lördagen verkar vi inte vara överens om. Och jag står fast vid mitt tyckande att om Systembolagets styrelse anser att förlängda öppettider på lördagen vore önskvärt, så borde man också ha låtit denna fråga prövas av riksdagen. Och vid ett bifall till förslaget så hade man både förenklat människors vardag men också minskat människors behov av att ha alkohol ständigt hemma i huset. Och på så sätt bidra till att öka tillgängligheten av alkohol i hemmet. De senaste 30 åren har vi sett en långsam men successiv liberalisering av den svenska alkoholpolitiken. Och även om det inte blir verklighet i detta nu, så tror jag inte det är långt bort innan svenskarna av regeringen anses vara myndiga nog att handla en flaska vin efter klockan 15 på lördagar. Tack. Tack så mycket, och då var det slutanförande för socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill ändå fästa Pontus Anderssons uppmärksamhet på att om alla förslag som lämnas i dialog med statliga bolag skulle generera propositioner till Sveriges riksdag att ta ställning till, så skulle det prägla mycket av arbetet. Det är inte så som förvaltningsordningen ser ut, utan regeringen styr ju riket som ibland omnämns, och i det ligger ju också att ansvara för styrning av de statliga bolagen. Det ingår också att ha en dialog med bolagen. Sen kan det mycket väl resultera i att man efter moget övervägande, efter diskussioner, landar i att man bör lägga fram förslag till Sveriges riksdag. Men det kan inte göras varje gång som det kommer förslag från statliga bolag. Jag har heller inte någon gång tagit del av någon forskning som säger att vi har en situation där man har mer alkohol hemma och det skulle öka konsumtionen. Den forskningen kanske kommer, och då får vi ta ställning till den. Jag vill avsluta med att säga att det kan vara lätt att förbise att vi har den relativt låga konsumtionen som vi ändå har idag i Sverige tack vare alla de begränsningar som finns på plats. Och det finns inga garantier att vi blir kvar på den nivån om vi tar steg efter steg efter steg. Vi har tagit steg för att öka tillgängligheten, och låt oss följa den utvecklingen innan vi tar ännu fler steg så att vi inte skapar problem som vi inte kunde förutse. Tack. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 376 av Pontus Andersson, Sverigedemokraterna, längre lördagsöppet på Systembolaget avslutad.